song for you, and we hope you have a voice, because we need you singing on this one, okay? And you're gonna help us count it in, all right? One, two, three, four! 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 We'll be right back.
does it feel to be alive, säger James Hetfield. Ja, Mogen Crashens metallmaraton är över. Man sitter här och är lite tagen, måste jag säga. Ja, det är väl en kombination av kaoset som vi har varit med om idag, värmen och de här fantastiska konserterna. Man är lite halvt röd faktiskt. Ja. Det känns som att oavsett vad man har säga om den här banden, vad de pysslar med nu jämfört med då, allt det här som ingår i ett bands historia, så står de ändå här. Mm. Och har liksom lagt det där skiten åt sidan. Mm. De skruvar upp ljudet, de gjorde det lite snabbare, men det är ju samma utveckling som har varit annars. Ja, och alltså Metallica nu senast undanröjde ju allt tvivel om att det skulle vara någon slags, alltså att det här är ett gäng gamla gubbar som står på scen. Sjukt bra, verkligen jättebra. Mm. Niflames trummis Insulter of Jesus Christ är ju inte på plats för att han inte ställer upp på Megadeths kristendom. Jag tror att till och med han kanske skulle gå med på att Megadeth är på rätt sida om den gula geten, som man säger. Bra spelningar tycker jag även med Slayer och med Anthrax överraskade jättemycket. Ja, verkligen. Ja. Jag tycker vi vill tillägna den här sändningen till ett av Sveriges bästa thrashband. Ja, vi ska bara titta vad som händer här. Det är ju inte bara Slayer som tycker att Göteborg och Sverige är något speciellt på hårdrockskartan. Vi ser här med James Hetfield, han tar ett ärevarv med den blågule. Vi fick ju några extra låtar som sagt, som inte var med i Tyskland igår. Så... ja, han är glad. Ja, men i alla fall, jag tycker att vi vill i alla fall tillägna den här sändningen till minnet av en Göteborgskvartett med namnet Ice Age. Som var faktiskt en av de få som höll på med den här stilen då det begav sig på 80-talet. Mm. De var väl kanske framförallt influerade av Megadeth och Metallica. Mm. Men... jag som inte var med på den tiden, sörjer ju att de aldrig faktiskt gjorde en ordentlig förlängare. Mm. Nej, det kom bara några tejper. Men hör ni det här, Ice Age där ute? Vi gillar det. And this one's for you. Och vi säger tack så jättemycket härifrån Ullevi i Göteborg. Tack till alla gäster. Tack till alla gäster och tack till dig, Linnea Olsson. Tack, Patrik. Tack, Christer Ulf Båge. så hoppas jag att vi ses igen. Detsamma. Ska vi gå ner till Kerry fucking Kings loge nu? Det gör vi.